Välkommen till Matte direkt. Skulle vilja gå igenom först vad förväntar ni i den här kursen. Boken består av 6 huvudkapitel med följande struktur. Exakt samma varje kapitel. Alltså vi får grundkurs, diagnos. När man är klar med grundkurs så går man till diagnos. Och sen, om det är för svårt, då fortsätter man till blockkurs. Och sen, eller om man tycker att det är ingenting med grundkurs och då klarar jag grundkurs och fortsätter man det. Och sen kommer man till sammanfattning. Ibland några elever tycker att det är för svårt med grundkurs så börjar de med blockkurs. Det går bra också. Om man tar blockkurs och sen grundkurs och sen diagnos och sen sammanfattning. Det är också okej. Eller blå. Grundkursdiagnos om man tycker att man har lärt mycket och sen gör man röd kurs. Det tar lite längre tid men det går bra också. Det finns en sida som heter, eller avsnitt som heter Uppslaget. Som innehåller uppgifter och utmaningar där du kan träna förmågorna i matematik. Det är bra att titta på den diagnosen efter detta. Och vi har också i svarta sidor, finns i slutet av varje kapitel, vad gör den? Där finns uppgifter för dig som vill ha en ordentlig utmaning. Så det finns utmaningar där. Sammanfattning gör du och repeterar. Och det finns problemlösning i slutet av boken. Är ett fristående kapitel som tar upp olika strategier för att lösa matematiska problem. Du kan arbeta med kapitlet när du vill. Du behöver inte gå igenom hela boken innan du går till problemlösning. Repetition finns också till varje huvudkapitel. Och sen verktygslådan är en sammanställning av bokens viktigaste begrepp och metoder. Och då, det viktigaste av allt, nej, skojar. Men det kan vara, man behöver också ibland, handlar om facit då. Vad förväntar vi i kapitel 7? Tror jag har gjort det lite för... Okej. Vad förväntar vi då? Kapitel 1 handlar om tal. Kapitel 2 handlar om geometri. Kapitel 3 handlar om algebra. Kapitel 4 handlar om bråk. Kapitel 5 handlar om procent. Dessa två har man, många elever har problem med dem, även när de kommer upp till gymnasiet då. Statistik är det 6:e kapitel. Och sen som sagt finns problemlösning, repetition, vertexlådan och facit. Det var den som skulle jag ska säga om den här boken då. Och lycka till och som sagt välkommen till den här kursen Matematik direkt 7.